Lena Malmberg heter jag, demokratipolitisk talesperson för Medborgerlig Samling. Den här helgen befinner jag mig i Örebro tillsammans med mina medkollegor där vi har stämma. Här har jag Lolita Rungård och Irene Dalby. Och ni två har ju jobbat fram det här socialpolitiska programmet som är jätteviktigt eftersom vi inte har haft något sånt tidigare. Och jag tänkte be er kommentera lite grann. Jag börjar med dig Lolita. Kan du berätta vad som är det viktigaste från det här socialpolitiska programmet som du anser? Det viktigaste för mig är att jag jobbar som socialsekreterare med ekonomiskt bistånd. Och vi kommer att, om vi får makten, att plocka bort ekonomiskt bistånd och ersätta det med hjälp av andra bistånd, typ från Försäkringskassan, att bättre bedömningar där och från en arbetslöshetsförsäkring. Det innebär att vi kommer att kunna plocka bort alla kontanta ersättningar, för de som faller emellan kommer få en form utav stöd med boende och mat och sådana saker. Och det är en grupp som vi kommer kunna jobba med. Och det är främst då för att få bort missbruk av den här typen av hjälp och bistånd? Eller varför tar man bort den monetära ersättningen? I min kommun så bor det 5400 invånare. Varje månad betalar vi ut 500 000 i ekonomiskt bistånd i den lilla kommunen. Så det är bara att fundera på hur det blir större kommuner. Irene, du har ju specialiserat dig på den delen som handlar om barn och ungdom. Vad tycker du, om du skulle berätta någonting för de som tittar på oss, vad är det viktigaste i det här socialpolitiska programmet? En fråga som man kanske inte pratar om så mycket i allmänhet, det handlar om att samhället tar hand om barn vars föräldrar inte har omsorgsförmåga tillräckligt. Och det är rätt många. Under 2018 så var det 23 000 barn som blev placerade i familjehem. Det som är, så som det ser ut nu, det är att när ett litet barn placeras i familjehem så ska det ha kontakt med sina biologiska föräldrar via umgänge. Men de biologiska föräldrarna har också möjlighet att söka om att få hem sitt barn. Och det gör vissa kontinuerligt, vilket leder till att barnet tappar liksom möjlighet till en ny trygghet och till en ny anknytning. Och det vill vi stärka. Och det kan man göra genom att flytta över vårdnaden till familjehemmet. Och det vill vi göra på ett mer automatiserat sätt än nu. Skulle du säga att det är det viktigaste i det här socialpolitiska programmet? Om du ska välja en eller två grejer som verkligen där Medborgerlig Samling gör skillnad? Jag kan tycka det. Det har ju också varit uppmärksammat liksom medialt att vissa barn far väldigt illa. I det här att man har biologiska föräldrar som inte klarar av att ta hand om en. Men de har heller inte insikt i att de stör och förstör mycket. Så att lägga fokus på att barnet får en trygg uppväxt hos nya anknytningspersoner, alltså familjehemmet, och att socialtjänsten kan jobba med umgänget med föräldrarna på ett lämpligt sätt för barnet. Ett exempel på det här när föräldrarna liksom drev på, det är ju det här som har varit väldigt uppmärksammat i media med den flickan som kallas Lilla Hjärtat, som faktiskt dog i när hon blev återkallad sina föräldrar i som väldigt liten. Och det är ett skrämmande exempel på Hur tokigt det kan bli och där man behöver titta på hur kan man liksom motverka det här. Och nu då när stämman här har bestämt sig för att det här socialpolitiska programmet är klubbat och klart, då kan ni som sitter och tittar på det här också så småningom gå in på vår hemsida och läsa mer om det. Och det hittar ni på medborgerligsamling.se. Gör gärna det, och det går också bra att höra av sig om man har frågor och så. Absolut. Och vill du engagera dig så gör gärna det. Kanske passa på till och med att bli medlem. Hoppas vi ses senare. Tack, tack Irene, och tack Lolita. Tack så mycket.